Stjärnans hus, september slog en brand. Fick inga löften med oss på färden. Det var du och jag mot världen. Som var det då, så är det nu. Du och jag mot världen. Alltid jag och du. Som fångade fåglar på två rum och kök på 40 kvadrat. Bland blajor och barnskrik och lego och inkrampat supermat. Hade ingen plan, ingen given manual. Vi kan inte nå arm, ingen sparkapital. Vi kunde skilt så varmt om vi gjorde ännu många val. Vi älskade det slogs men hade borat stanna kvar. Fick ingen gratis med på den färden. Det var du och jag mot världen.